Så där, vilken årlig procentuell tillväxt motsvarar en fördubbling på 2 år? Och har jag en fördubbling så blir ju den totala förändringsfaktorn 2. Så en fördubbling. Motsvarar totala förändringsfaktor. Som är 2. Sådär. Så det jag gör då det är att jag börjar med ett antagande. Antag årlig förändringsfaktor. Är x. Och då får jag x upphöjt till 2 som är lika med den här totala förändringsfaktorn som är 2. Så det jag ska göra här är att ta kvadratroten ur 2 och negativa x orimliga. Sådär. Så roten ur 2, vad är det för någonting? Jo, det är 1,414. Så x är ungefär lika med 1,414. Och den här förändringsfaktorn då, 1,414, motsvarar 141,4%. Och den här årliga ökningen då, får jag om jag tar minus 100%, så den blir 41,4%. Så svar 41,4%.